God kväll och välkomna till Forum som ska ta upp det så kallade polisspåret. Jag ska säga det på en gång att vi har inte tänkt att på något sätt här försöka lösa mordgåtan. Det är inte det som det här programmet ska handla om och palmutredningen i det avseendet. Vad vi ska ta upp, det är istället att försöka klargöra vad är polisspåret i Palmeutredningen. Vad är det för någonting? För det här spåret, ja, det handlar om en rad observationer utav polisens aktiviteter kring mordplatsen den här olycksaliga kvällen. Observationer som fått många att reagera, ställa kritiska frågor. Frågor där man undrar om de observationerna i sin tur har blivit tillräckligt utredda. Det här har lett till krav på Palmeutredarna om att offentliggöra materialet kring polisspåret. Det är inte bara journalister och jurister och allmänna debattörer som ställer de här kraven. Nu ställer också polisfacket och poliserna själva, inte minst Norrmalmspolisen, personal där, det här kravet att offentliggöra vad handlar polisspåret om och vad är det som har kommit fram. En utav kritikerna till hur utredningen har skötts och hur polisspåret har hanterats, det är poliskommissarie Gösta Söderström. Du är här ikväll. Du förde befälet över den bil som var först på platsen mordnatten. Vill du berätta hur det gick till? Ja, för det första är jag väl inte direkt någon kritiker av som du säger, utan jag är väl mera en... Jag har ju frågasatt en detalj i det hela. Men en väldigt viktig detalj, ja. För att det handlar om tiden just, och ja, du just var det. Den som verkligen kom först. Och därmed ja. Har du kritiserat hur det här ja, var. Ja, just det. Men om jag då helt kort redogör för vad jag upplevde och vad som jag i egenskap av ansvarigt befäl på platsen vi tog för åtgärder, så var det så att jag och en yngre kollega befinner oss i radiobil. Vi patrullerar på Kungsgatan, och när vi är ungefär mitt emellan Norrlandsgatan och Sveavägen, då blir vi anropade av en man. Han rusar ut och stoppar oss, och han säger att det är skottlossning i hörnan av Tunnelgatan Sveavägen. Vi tog aldrig några uppgifter på honom, utan jag bedömde det som angeläget att komma så fort som möjligt till platsen. Och vi satte på så kallat blåljus, dock inga sirener, för att då skrämma eventuella gärningsmän. Och när vi kommer fram ungefär till korsningen Kungsgatan Sveavägen, trafiksignalen där, då hör vi ett så kallat områdesanrop. Dessförinnan hade jag rutinmässigt antecknat på ett så kallat rapportblock jag hade vid sidan i bilen. Och där hade jag skrivit tiden 23 och 28. Det gör man av rutin när man är gammal erfaren polis. Man befarar ett allvarligt brott har inträffat. Och det gäller att fixera en tid när man får kännedom om detta. Då var klockan alltså 23 och 28. Det här sitter i märgen så att säga på en polisman. Det gör det, ja. Det är elementära, så min kära Watson, som man brukar säga. När vi då kommer fram mot den här trafiksignalen, då hör vi ett områdesanrop från ledningscentralen. Att någonting, nu är jag inte riktigt 100% säker på hur det löd, men någonting att vi har fått ett meddelande från taxi att någon är skjuten på Sveavägen vid Tunnelgatan. Då gick det här anropet ut. Det var ett områdesanrop, och det nådde då... Vad betyder områdesanrop? Det är en sån här polisiär term som du kanske ska förtydliga. Ja, det betyder att anropet gäller alla bilar som befinner sig i Stockholm City. Alltså icke förortsbilarna, utan citybilarna i vaktdistrikt nummer 1 som är Norrmalm, nummer 2 som är Södermalm och nummer 3 som är... Nej, nummer 2 som är Östermalm och nummer 3 som är Södermalm. Alltså det är själva citykärnan som nås av detta område Sandro. Ett antal bilar hör då det här? Alla de bilarna som är lediga då, de hör detta anrop. Och det här skedde alltså efter det att du först hade kollat tiden själv, antecknat tiden 23 och 28? Ja, just det. Det är riktigt.
Sedan, jag hade ingen kontakt med ledningscentralen. Vi åkte fram till brottsplatsen, mordplatsen. Och där konstaterar jag att det ligger en man på gångbanan på rygg. Hans ansikte är nedblodat. Överkroppens kläder nedblodade. Han ligger i en blodpöl. Två personer är sysselsatta med upplivningsförsök. En kvinna försöker med hjärtkompression. Och en man sysslar med konstgjord andning. Jag bedömde rent rutinmässigt att det här rör sig om en död person. För skadorna var så pass allvarliga och blodflödet så omfattande. Det var ingen som nämnde då att det var statsministern som låg där. Omkring de här människorna då som gjorde upplivningsförsöket så befann det sig väl omkring 15 personer som stod i en ring runt. Mitt i denna församling sprang en kvinna omkring och var hysterisk, uppriven och skrek: "Ni måste rädda livet på min man", skrek hon. Och då i den allmänna villevallan där så står också en man och pekar. De sprang ditåt, sa han. Och då pekade han mot Tunnelgatan och mot Malmskillnadsgatan, alltså i östlig riktning. Ungefär 10 sekunder efter att jag hade kommit fram till platsen och observerat det här så kommer en piketbuss dit. En polisinspektör och 5 eller 6 konstaplar. Jag ger omedelbart order att de ska uppta förföljandet efter någon som springer. Och så pekade jag åt det där hållet. Och de var väl lite tveksamma till att börja med. Det gäller ju en beväpnad person. De hade inga skyddsutrustning eller så. Men sen frågade de efter signalement. Och då sa jag: "Det får ni sen. Bara ni omedelbart upptar förföljandet." Och då gjorde de det. De försvann Tunnelgatan österut. Mm. Och om man nu inte ska uppehålla sig allt för länge vid de här detaljerna så kan väl bara konstatera att den personal som jag hade på platsen var mycket rutinerad. Det var piketpersonal, mycket erfarna och duktiga poliser. Vi upprättade en avspärrning. Det var polisinspektör Persson som gjorde den. Han frågade mig om jag kunde godkänna den och det sa jag att det gör jag. Jag tar på mitt ansvar att den är tillräcklig. Det har sagts att den var bara på några få meter, men det var faktiskt ungefär 10 gånger 10 meter. Och, ja, jag vill berätta mer just om de här vidare händelserna. Eller ska vi försöka gå tillbaka till tidsangivelsen, varför den är så viktig, va? Jag förstår. Jag ska inte uppehålla mig för länge vid detaljerna som sagt. Men jag vill bara tala om att avspärrningen och den kritik som riktas mot den kan jag gärna ta åt mig för. Det är mitt ansvar att den är som den är. Den utökade så småningom. Men jag räknade med att vi skulle kunna hitta några hylsor eventuellt, någon kula eller något sånt. Sedan så småningom så kan jag då med hjälp av Lisbeth Palme identifiera hennes man som statsminister. Innan dess har jag gjort ett anrop till ledningscentral. Och då är klockan ungefär 23:30, 23:31. Nu säger du ungefär, blir jag som lekman funderar på varför. Ja. Det är väl precisa uppgifter här? Det har jag kollat sen på datan och där står det alltså 23:31. Det är alltså mitt första anrop, min första kontakt med ledningscentralen. Varför är det så viktigt? Du har gått ut i pressen nu de senaste dagarna och talat just om de här tidsangivelserna. De har ett samband med då diskussionen om polisspåret. Varför menar du att det är så viktigt? Ja, jag anser att man måste ju ha rätt utgångsläge när man börjar en utredning. När vi bad polisen i reaktionen här om att få då tidsangivelserna, jag kan lämna dem till dig, då fick vi den här datarapporten. Jag tror att vi har en kopia som vi kan visa upp i bild också. Så här ser den ut för de som kan läsa den. Vad säger du om den här? Ja, den här känner inte jag igen, den har jag aldrig sett. Det är den som polisen officiellt lämnar ut till den redaktion eller den som frågar efter den. Ja. Så här ser tidsangivelserna ut mordnatten. Ja, den har jag sett nu alltså, men jag har aldrig sett den tidigare. Vad har du sett då? Jag har sett på en dataskärm på Östermalms polisstation några dagar senare när vi drog fram det här. Så jag har sett tidsangivelserna 23 och 23. Är den i överensstämmelse med den lista som fanns publicerad i Aftonbladet ganska sent efter? Jag tror att vi har den också tillgänglig här. Om du ser den listan här,
Vad är det för lista, den du ser här? Ja, det är den här som du som finns i Aftonbladet. Ja, just det. Den, ja. Är det den du har alltså sett? Den översta delen i den där, det är ifrån LAC, alltså larmcentralen. Och den har jag inte sett. Men den del som kommer därefter, det är den lista som jag såg på dataskärmen och som jag även såg utskriven. Och vad som är frapperande där, det är att samtliga fordon utom mitt fordon är efterdaterade. Det är alltså en justerad lista? Ja, enligt min uppfattning så är det det. Enligt din uppfattning, hur säker kan du vara på det? Det är ju en rätt viktig anklagelse du kommer med. Ja, anklagelse. Jag sätter min heder i spel på att det att jag har rätt. En polismans heder är någonting som... Ja, jag tycker det är ganska viktigt. Och dessutom kan jag bevisa att jag har rätt. Hur då? Genom att dels åberopa min kollega Ingvar Vindén, som när han sitter på kriminalavdelningen och gör avrapporteringen skriver klockan 23:30. Och då säger jag till honom att det där var väl inte riktigt, för att klockan var 23:28 när vi blev anropade på Kungsgatan. Jag säger, men min klocka var 11:30, det var en så kallad digitalur, när jag gick ur bilen, så. Ja, då får vi väl titta på det där senare, så, för att någon av våra klockor måste gå fel. Men dina uppgifter har försvunnit alltså då? Ja, jag vet inte var de har tagit vägen, men har i alla fall ifrågasatt dem. Maja-Lena Rodelius, du har forskat i det här med tiderna på den här punkten. Ja, det har jag ju försökt att göra, eftersom det är ju det som är mitt jobb. När här står en polismans heder på spel, och det är inte vi som ska göra en utredning, men vi ska försöka och kolla fakta. Varför menar du att tiden är viktig här? Jo, därför att här är det handlar ju om en oerhört viktig mordutredning. Det handlar om att veta när vittnen fanns på plats och när de inte fanns på plats. Sätter det andra vittnesmål så att säga på spel, eller ja, trovärdigheten i dem, om den här tiden inte stämmer? Det gör det naturligtvis. Men vad jag har efter mycket arbete kommit fram till, det är att det finns, eller rättare sagt fanns, ett tidsdokument här av mycket stort värde. Nämligen ett databand ifrån Länsalarmeringscentralen, LAC. Det är alltså en bandspelare för röstupptagning kopplat till Fröken Ur, så att man hör precis vad som sägs, vem som säger det och exakt vilket klockslag det sker. Eftersom Gösta Söderström här anger i sin rapport när ambulanserna kom till platsen, så har ju det stor betydelse. Och nu har jag fått det beskedet att detta enda, så att säga, oomtvistliga dokument, detta band, det har bränts. Det brändes enligt uppgift efter 14 månader. Och vem har, jag får man fråga dig det, vem som har gett den uppgiften? Det är inte hemligt, det är Lars Karlsson som är biträdande larmchef på Länsalarmeringscentralen i Stockholm. Är det sådana uppgifter som rutinmässigt bränns, eller varför har den här bränns? Han säger att det är helt enligt rutinerna, de är fastställda av justitiekanslern. Och jag vet ju att åklagarna finns med här, åklagarna i utredningen på ledning. Och jag hade väl tänkt att få tillfälle att fråga till dem att de, även om nu LAC följer sina rutiner, vilket det är ingen skugga faller på dem, varför har inte utredningen månat om det här originaldokumentet och sett till att det blev bevarat? Ska vi göra så innan vi berättar om de här? Ja, du kan få komma in igen. Ja, jag blev ju kanske lite långrandig här, men jag vill i alla fall betona detta, att det kan finnas en förklaring till det här 23:23 och 23:29. Det är de två uppgifter om när larmet har gått. Alltså 23:23 lär med stor sannolikhet meddelandet har kommit från Järfälla Taxi till Stockholmspolisens ledningscentral. Mm. Och det var det som framgick av dem. Det klockslaget kan vi anse vara ganska säkert. Men vad som inte är säkert, det är när områdeslarmet går ut. Och vad som inte är osäkert är? Där har jag kan, det är inte många gånger man får tillfälle att inför hela svenska folket avslöja saker och ting. Men i det här fallet kan jag säga som så att jag fick till min kännedom att man på ledningscentralen hade missuppfattat platsen där mordet hade ägt rum.
Man trodde att det var i Järfälla och inte i Stockholm. Därför gjorde man vissa efterkontroller och det tog ungefär 5 minuter och där har vi hela förklaringen. Detta är naturligtvis väldigt obehagligt, men sanningen måste fram. Det här är så pass viktig utredning så det går inte att sitta och drittla med den längre. Vi ska komma tillbaka till de här, men jag skulle vilja att vi gör en ordentlig redovisning av vad polisspåret är för någonting egentligen. Vi har Axel Morath som är biträdande riksåklagare och Jörgen Almdahl som är Palmeutredningens åklagare. De finns med i en studio i Stockholm som de har hört hela det här resonemanget hittills. Men innan vi släpper in dem också här så ska vi få den här redogörelsen för vad polisspåret är. Kartan som finns bakom mig ska hjälpa till här. Thomas Bibin, du har en... Eller kan ge oss de här uppgifterna. Ja. Det är inte bara ett spår utan det är flera. Nej, det ska ju visa sig att de här cirka 7 minuterna som skiljer då de här 2 uppgifterna om områdesanroperna är viktiga av ett av spåren här framförallt. Det finns 6 spår till, eller 6 uppgifter till i det här spåret. Och det första kan vi säga är vittnet Eva som bor på Johannesgatan. Och som vid flera tillfällen mellan 22.50 och 23.10 ser 2 män som står här i hörnet av Johannes kyrkogård. Och de är tysta, de är bara 2. De spejar neråt mot David Bagares gata. Hon hör en polisbil som står, eller hon hör en bil som står med motorn på i närheten. Och hon ser också en polisbil komma långsamt ner för Johannesgatan mot David Bagares gata. Detta sker alltså en kvart 20 minuter före mordet begås. Och hon har då ringt till polisen efter mordet direkt och där registreras det felaktigt att hon har sett 3 män istället för 2. Almblad, palmåklagaren som är med oss ikväll, han säger till Dagens Nyheter för en vecka sedan drygt att de här 3 männen har hörts och att de var överförfriskade och att de stod och pokulerade på Johannesgatan. De 3 män som vittnet Eva hävdade 2 och inte var överförfriskade? Precis, nej, exakt. Och som dessutom var tysta och tittade neråt gatan. Sen så har man också kommit fram till enligt Almblad att den polisbil som körde ner här var en bil med 2 polismän i där den ene skjutsade den andra till sin parkerade bil. Men till saken hör att det har framkommit ytterligare en polisbil som har kört ner för den här gatan. Den polisbilen är känd, de 2 polismännen har hörts i pressen i radioprogrammet Kanalen där de meddelar att de har aldrig överhuvudtaget hörts utav Palmeutredningen om vad de möjligen kan ha sett i samband med mordet. Så att frågan är här, vilka är de 2 männen som vittnet Eva har sett? Vilka är de 3 männen som Jörgen Almblad påstod i DN finns eller fanns på gatan? Har vittnet Eva hörts någon gång mera än när hon berättade? Nej, hon har faktiskt inte hörts i den här saken överhuvudtaget. Hon har vid 2 tillfällen, en gång direkt efter mordet och en gång när riksradioprogrammet Kanalen tog upp det här, själv då gått till polisen och påpekat att det var fel. Men i övrigt har hon alltså inte hörts i utredningen. Det där är ett spår alltså? Det är ett spår, ja. Och sen har vi då vittnet Ingrid som bor på Drottninggatan. Och Ingrid har alltså sett en polisbil klockan 23.10 stå med en man sittandes i framsätet med ena benet utanför och med en walkie-talkie i handen och den pratar han i. Bilen har ett par siffror på baksidan, den som är framåt då i framrutan. Och han har en blå overall på sig eller jacka. Och plötsligt så hör hon honom säga att jasså, den vägen eller någonting sånt där. Och bilen kör, jasså där borta säger polismannen. Och bilen kör i hög fart och svänger ner mot Norra Bantorget från Drottninggatan. Almblad säger då enligt Dagens Nyheter att det här var en väktarbil som passerade 3 gånger under kvällen och att föraren har hörts och att det var han som alltså talade i den här walkie-talkien. Men en rekonstruktion som polisen sedan gjorde med väktaren gjordes utan att vittnet Ingrid överhuvudtaget var med på den rekonstruktionen. Och mannens klädsel, mörkblå, stämmer inte in på en väktare för de har inte mörkblå klädsel av det enkla skälet att de inte ska förväxlas med polispersonal. Och siffrorna i backspegeln, det är siffror av en typ som inte finns i väktarbilar men väl i polisbilar. Dessutom såg hon utrustning i bilens bakfönster, teknisk utrustning i bilens bakfönster när den körde iväg. Så hon var alltså inte med vid rekonstruktionen? Nej, det var hon inte. Och frågan är alltså, vem var den här mannen? Varför får vi inte veta vilket väktarbolag det var åtminstone eller vem han möjligen kan ha varit?
Och varför så togs inte Ingrid till förhör förrän hon gick ut i radions programkanalen med det här vittnesmålet. Sen har vi vittnet Tommy som kom fram senare. Han stod på en gata som heter Rörstrandsgatan som ligger nordvästvart, alltså utanför kartan en bit. Och där stod han tillsammans med två vänner, Annika och Lena, och lastade en säng på taket på en bil kring klockan 11. Och han ser då, och det intygar också Annika, en polisbil komma i ganska hög fart, stanna framför en buss i linjefart. Och ur bilen så stiger en civilklädd person och som går upp i bussen och som sen åker iväg med den här bussen. Sen åker vittnet Tommy iväg, detta sker alltså kring klockan 11. Sen åker han iväg och åker västerut mot Hässelby över Tranebergsbron. Och då så ser han, detta minns inte Annika som var med i bilen, men han ser alltså ett antal polisbilar komma på väg in mot stan. Detta meddelar han polisen så småningom. Och då är det faktiskt så här att vid polisens sambandscentral och vid polisens trafiksektion så finns det inga uppgifter om att det skulle förekommit någon sån här rörelse av polisbilar vid den här tiden. På den här vittnesmålet har kommit fram ganska sent. Ja, det har kommit fram ganska sent. Och det märkliga kanske är att sambandscentralen och trafiksektionen har inte heller hörts utav Palmeutredarna för att diskutera vad de eventuellt kan veta om det här. Och frågan kvarstår också, vem var den här mannen som hoppade ur polisbilen och tog bussen? Mm. Så långt vittnet Tommy då. Och alltihopa det här hände innan mordet 23:21. Det här var alltså då mellan klockan 11 och kvart över 11 ungefär på kvällen. Sen har vi vittnet Lars, som flyttar oss framåt lite i tiden, som när mordet inträffar står i hörnet av Luntmakargatan och Tunnelgatan. Och denne Lars, han tar upp förföljelsen, han hör då skotten och tar upp förföljelsen efter mördaren, springer upp för trapporna mot David Bagares gata, träffar ett ungt par här uppe på krönet och frågar vart han tog vägen och springer åt det hållet. När han har hunnit en bit ner på den gatan så kommer en polisbil svängandes upp här från Regeringsgatan upp mot David Bagares gata. Den polisbilen fortsätter förbi honom och vänder sen uppe i hörnet här och kör tillbaka. Då stoppar vittnet Lars den polisbilen och talar om att mördaren flydde den vägen ner mot det här hållet, ner mot Bejalsgatan till så att säga. Men här, Thomas, blir tidsangivelsen väldigt viktig därför att den polisbilen fanns alltså här då vid 23 och 23. Ja, den fanns där alltså samtidigt eller någon minut högst efter att den officiella uppgiften om områdeslarmet hade gått ut. Mm. Men om Gösta Söderström har rätt så fanns den där cirka 5 eller 6 eller till och med 7 minuter före att områdeslarmet hade gått ut. Innan den hade kunnat höra att något larm hade gått ut. Ja, precis. Den här uppgiften att vittnet Lars pekar ut vart mördaren går iväg, den uppgiften vidarebefordras aldrig. Utan befälet i bilen uppger att de skulle täcka möjliga flyktvägar och att de hört Gösta Söderström säga att han var på brottsplatsen just när de lämnade Kungsträdgården. Det här stämmer inte därför att enligt Söderström själv så ropade han alltså in sig på radion flera minuter senare. Och frågan är, varför stoppar de inte Lars i så fall om det var för att täcka flyktvägen? När det kommer en man springande så borde de väl ha stoppat honom. Ska vi fortsätta med de andra? Och det var, fanns en fråga till. Varför rapporterade de inte vidare om flyktvägen? Mm. Vi har också fynden hemma hos en polisman, en lägenhet i Traneberg. Det var alltså så att den här mannen, polismannen, är en medlem av den så kallade baseballligan som är en numera upplöst gatuvåldsgrupp så kallad i Norrmalms polisdistrikt. Den hade många anmälningar på halsen om övergrepp. I slutet av september fick man ta sig in i den här lägenheten för att det läckte vatten. Och då hittade man en nazihjälm, man hittade walkie-talkies och en mängd annan teknisk utrustning i lägenheten i Traneberg. Och länspolismästaren fick inte besked om det här förrän den 6 oktober, alltså omkring en vecka senare. Ytterligare en vecka senare fick Palmeutredarna reda på det. Och ytterligare en vecka senare förhördes den här polismannen. Och han förhördes inte hemma utan på polisstationen och han tillät inte på en förfrågan att någon gick in i lägenheten och man gjorde heller ingen husrannsakan i den här lägenheten. Vi har godtagit mannens förklaringar, säger åklagare Almblad. Mm. Samma polisman stiger enligt uppgift tillsammans med en poliskollega på en buss vid Birgalsgatan strax efter mordet enligt bussens förare.
På bussen finns också vittnet Lars Krantz som också lägger märke till den här poliskollegan. Och han lägger också märke till, liksom busschauffören, att den här ene polismannen stiger av igen av bussen. Den polisman som både Krantz och bussföraren anser sig ha sett har hörts av polisen. Palmeåklagare Almblad säger till Dagens Nyheter då för en tid sedan att han har alibi eftersom han var tillsammans med sin fästmö hemma den kvällen och eftersom han inte har licens på mordvapnet. Mm. Där har man alltså de spår som vi sammantaget kan kalla för polisspåret. Då. Tack Thomas för det. Sven Anér, du har engagerat dig i det här väldigt mycket. Varför? Ja, jag är gammal nyhetsjournalist. Det är väl egentligen det enda svar som behövs. Jag ser mitt emot mig i en monitor här nu. Åklagare. Vad vill du fråga åklagarna? Jag vill ställa en direkt fråga till Jörgen Almblad och den har jag skickat som brev till Jörgen för åtminstone 10 dagar sedan, men jag har inte fått något svar. I Dagens Nyheter den 7 november 1987 uppger du, Jörgen, att de andra passagerarna i den här berömda 43-ans buss som gick från Tanto nere på Söder och upp till Ingemarsgatan i Vasastan, att de passagerarna har hörts men har inte lagt märke till tv-producenten, alltså Lars Krantz. Då säger jag rent ut till dig, Jörgen Almblad, detta är inte sant. Därför att dessa passagerare är aldrig efterforskade. Ni har aldrig efterlyst dem. Och det har aldrig gjorts någon rekonstruktion av den här bussresan från Tanto till Ingemarsgatan. De enda som är hörda är de här. Lars Krantz på egen begäran. Lars Krantz granne på Ingemarsgatan, vi kan kalla honom för vittnet T, hörd på Lars Krantz begäran. Däremot är inte vittnet T:s sambo hörd, så hon är bevisligen inte hörd. Och vidare är onekligen bussföraren hörd på egen begäran. Huruvida de båda personerna X och Y är hörda, det lämnar jag därhän. Det vet jag ingenting om. Jörgen Almblad, du har inte talat sant. Jörgen Almblad, nu finns du med och har en rad frågor här. Men du kan väl börja med den sista. Ja, då kan jag väl säga att om det har framställts så att jag har påstått att flera buss... passagerare har hörts, så kan jag säga att det är fel. Ja, vi har hört 2 stycken busspassagerare utöver Krantz och det är 2 busspassagerare som Krantz själv har tipsat oss om. Tilltron till dig dalar, Jörgen. Är det inte viktigt att du, när du lämnar såna här uppgifter, att de är så korrekta att det inte går att vederlägga dem så här enkelt som Sven Anér har gjort nu? Det kanske är så att de uppgifter jag lämnar inte blir korrekt återgivna. De är inte dementerade. Jag gör det nu. Ja, om du tar den övriga redogörelsen som är gjord här, har du någonting att invända mot den eller är den korrekt återgiven utifrån ditt perspektiv? Menar du redogörelsen i stort över alla spår? Över de spår som vi nu har presenterat här. Kanske ska börja med låta Axel. Ja, jag kanske skulle säga då något allmänt först att som ni vet så har ju spaningsledningen organiserats om och vi tillträdde alltså den i början av februari i år med de svårigheter som det innebär naturligtvis med byta av en spaningsledning när det gäller en så pass svårutrett brott som det här är frågan om. Vi är på åklagarsidan 3 åklagare kan jag säga för närvarande och sen på polissidan så finns det då en spaningsledare och ett antal utredningsmän. Vi har, om vi sen går över till de här olika spåren så är det väl riktigt att de här, det som har återgivits här beträffande de olika spåren i stort i varje fall. I vissa detaljer så tror jag att vi kan ha vissa beriktiganden att göra. Och därmed så... Att de frågor som kvarstår här, tycker jag att de på något sätt är oviktiga? Nej, de frågor som ställs här är väl i och för sig viktiga att de besvaras. Och om vi skulle börja med dem i tur och ordning... Men ni har ju lagt utredningen på is, har ni själva sagt. Nej, så är det verkligen inte fallet. Är det ett felcitat i pressen av er själva igen då? Ja, det vet jag inte om jag har sett i pressen med att det har stått så. Men det är möjligt att det kan ha uttryckt på det sättet i pressen, men... Så är verkligen inte fallet. Innebär det att ni fortsättningsvis utreder polisspåret i den omfattning som vi har presenterat det här?
Vi har ju att utreda mordet på Olof Palme och försöka nå fram till en lösning av det. Och som en del i den utredningen så finns den information rörande olika händelser. Bland annat de här händelserna som har tagits upp här finns med i den utredningen. Och om det finns anledning till det så kommer utredningen i de delarna att kompletteras självfallet. Men nu är ju det här speciellt känsligt eftersom polisen själv är inblandad och det handlar om polisens heder och det är viktigt, det säger polisfacket själva här, de finns också här i studion, viktigt för polisen att det här utreds på ett sådant sätt att ingen misstanke längre kan kvarstå mot polisen. Det tycker jag också är riktigt att man måste ju ha förtroende här för de utredande organen och för polisen naturligtvis och även för åklagarna. Nu har det ju i dagarna sagts att en parlamentarisk utredning ska titta på det här och där, på det sättet så får vi en utompolisiär granskning av de här förhållandena, av de här omständigheterna som tillsammans är det så kallade polisspåret, och det är någonting som vi välkomnar. För Lars Enqvist som finns här har engagerat sig kraftigt i tidningen Arbetet i den här frågan när det gäller polisens roll eller vikten av att man verkligen får rentvå polisen eller får klarhet i hur det ligger till. Mm. Räcker det för dig att Edenman-kommissionen, om vi ska kalla den så, får ta i den här frågan? Nej, det gör inte det. De har inte kommit igång än. Alltså de här uppgifterna som har lämnats om egendomliga eller svårförklarade uppträdanden från polisen, de måste utredas nu. Det handlar om veckor. Så jag representerar som chefredaktör ett par 300 000 läsare som har följt de här uppgifterna och som rimligtvis har besked. Ligger någonting bakom dem eller gör det inte? Kan vi avskriva alla uppgifter och säga att det här har varit villospår, det har varit felaktiga eller felaktiga uppgifter, det har varit misstag, eller finns någonting bakom? Det som är så bekymmersamt är ju att Jörgen Almblad säger i en artikel i Dagens Nyheter, säger Jörgen Almblad själv att han understryker att polisspår, trots att ingen polisman är misstänkt, inte är avfört, men det ligger på is, säger han enligt Dagens Nyheter. Nu säger Axel Morata att det gör inte detta. Alltså, det ges en massa olika uppgifter. Det rimliga är att man säger att det här ska vi gå till botten med. Alla uppgifter är inte uppklarade. Låt oss reda upp det nu. Och jag har krävt att det ska ske genom medverkan utav utomstående, alltså av folk som inte finns i polisen, för att vi kommer till klarhet. Medborgarkommissionen är i och för sig en förträfflig idé, men de kommer aldrig att kunna syssla med det här i tid. Det men att Ragnar Edenmans kommission kan inte klara det här, så att säga? Nej, de hinner ju inte göra det. Det är ju inte, deras uppgift är inte riktigt denna. Det bästa som kan ske är att man ställer det här materialet till förfogande för några med stort förtroende som under tystnadslöfte, om det handlar om uppgifter som inte kan offentliggöras, gå igenom alla uppgifter och sen ge besked kring detta. Alltså att jag har respekt för att åklagarna inte kan själva gå igenom allt material, men de kan åtminstone se till så att det går sig igenom lite mer seriöst. Jag måste fråga någonting som har oroat mig väldigt mycket. I samma artikel i Dagens Nyheter säger Jörgen Almblad att mannen som ägde lägenheten, ofta kallad Y tror jag, alltså den polis som ägde lägenheten där det hittades mycket egendomlig utrustning, den mannen, säger Almblad, togs till, man hörde honom om hans, vad han sysslade med på mordnatten först nu i höstas, det vill säga 20 månader efter mordet. Är detta sant så tyder det på att alla de uppgifter som har anmälts under tiden icke har undersökts. Om det inte är sant så tyder det på att Jörgen Almblad inte vet i vilka läge olika uppgifter har kontrollerats. Och det tyder på att vi måste ha några utomstående som går igenom det här. Jörgen Almblad, du kan svara direkt på den frågan. Ja, dels kan jag säga att åklagaren har läst igenom precis allt material som finns när det gäller olika tips som har anknytning till polisen. Ja, men den här sista frågan angående när mannen med lägenheten hördes. Det påstås tidigare att den mannen skulle ha stigit på en buss vid Birgavsgatan. Det har enligt utredningen inte funnits något belägg för den uppgiften och mannen har inte på något sätt varit misstänkt. Men när hördes han? I samband med det här läckaget. Men det är ganska fantastiskt. Alltså jag tror att det är väldigt många som har sysslat med det här, journalister, sannolikt poliser och andra, vet ju om att det finns
har i diskussionen kring detta med bussfärden funnits en koppling mellan X och Y. Så man har sagt att i den mån den ena polisen har stigit in, så kan det i så fall vara hans nära vän och förtrogne som har stått utanför eller som har följt med bussen. Detta har ju förekommit i en rad uppgifter. Det är väl ganska rimligt att man då undersöker detta och hör också den polismannen och inte väntar tills man upptäcker att han har walkie-talkies och egendomlig radioutrustning i sin lägenhet av en lapsus efter en vattenläcka. Det har inte förekommit en rad uppgifter om att den här mannen skulle gå på bussen. Får jag kanske lämna där några uppgifter? Vi måste ju grunda våra utredningar på det material som vi har till vårt förfogande. Om vi nu tar den här uppgiften om den här polismannen som skulle ha samband med vattenläkaren, i vad mån han har förekommit tidigare, så gäller det den här bussfärden då på Birjalsgatan ungefär vid 23:30-tiden den här natten. Och där är omständigheterna det att det finns en passagerare där som påstår att en person har stigit på bussen vid en busshållplats norr om, en bit ovanför Stureplan på Birjalsgatan. Den personen har inte medföljt bussen sedan, utan gått av bussen vid samma hållplats. Sedan så har den här passageraren identifierat den här personen såsom en viss polisman. Det är inte den polisman som är aktuell i samband med vattenläckan. Bussföraren, han säger sig ha sett två personer och som skulle ha medföljt bussen. Han har varit osäker och ändrat sig flera gånger, och man kan inte dra slutsatsen att han har utpekat någon polisman. Det har alltså bara varit en polisman som har pekats ut, och det är inte den polisman som har samband med vattenläckan. Roland Örn, du är vice ordförande i Stockholms polisstyrelse. När du nu har följt det här, du har velat ha pappren på bordet, ett offentliggörande av utredningen. Och här har ju bara ikväll kommit fram väldigt många olika uppgifter. Står du kvar vid det här kravet? Ja, jag tycker att det understryker verkligen behovet. Jag och Carl Cederschiöld, som är ordförande i polisstyrelsen, vi har fått en muntlig föredragning av åklagarna och av Ulf Karlsson. Och där fastslog man att några poliser är inte misstänkta. Och det tycker vi är väldigt bra. Men vi krävde samtidigt att vi då skulle få se på handlingar, dokument, alibin och så vidare. Men det har ni inte och det har då har man sagt nej till, och det förvånar oss väldigt mycket. Vad skulle det ge om ni fick se detta, menar du? Vad skulle det betyda för er och för polisen? Det skulle betyda väldigt mycket för polisen om vi fick se det och kunde verkligen gå ut och säga att polisen är oskyldiga i det här sammanhanget. Mm. Det är vår uppgift. Räcker det inte med Ragnar Edenmans utredning då på den här punkten? Ja, Edenman och Feldin, och de är säkert väldigt duktiga, men som Lars Enqvist sa, det kommer senare och det här behöver göras ganska omgående. Ragnar Edenman förekom i TV-Aktuellt ikväll, tidigare i TV1 alltså. Och där meddelade han att kommissionen ska ta i polisspåret. Men när vi bad honom komma hit så ville han inte göra det och ha synpunkter på det. Och vår reporter kan berätta om hur det samtalet gick till, Agneta. Ja, Ragnar Edenman avböjde alltså komma hit ikväll, och han sa sig då tala för hela kommissionen. Och man vill inte komma hit, dels för att man är rädd om sin integritet, och sen har man inte det första sammanträdet förrän på fredag. Så därför så tyckte man att man inte hade mycket att säga. Men jag frågar honom då, hur kommer gruppen att arbeta rent konkret? Kommer ni till exempel att kalla in någon av de personer som lämnat vittnesmål till polisen men aldrig kallats till förhör? Och jag tänker då bland annat på de som framträtt i radioprogrammet Kanalen. Jag lyssnar aldrig på det programmet, svarar Ragnar Edenman. På frågan om gruppen kommer att höra vittnen överhuvudtaget så svarar Ragnar Edenman: vi kommer att kalla in förhörsledare om vi upptäcker oklarheter eller luckor i förhörsprotokoll och kräver en förklaring.
Om polisen är inblandad i mordet på Olof Palme och därför försökt sopa igen spåren, kommer ni att upptäcka det, frågar jag då. Det får jag hoppas, säger Ragnar Edenman och tillägger. Jag förstår inte varför ni inom massmedia ägnar er så åt detta polisspår. Jag förstår inte syftet med det. Vi måste ju kunna lita på våra poliser och åklagare. Jag frågar om man tycker det är önskvärt med en ny opartisk utredning av polisspåret. Och det tycker han absolut inte. Det vore en ren förolämpning mot vår kommission och kan bara tolkas som att den inte har allmänhetens, riksdagens eller regeringens förtroende. Mm. Bengt Holmberg, du har också engagerat dig i det här som chefredaktör på tidningen Bohusläningen. När du hör Edenmans kommentarer till oss, tycker du att det räcker med den kommissionens granskning då? Det gör det ju inte. Dels därför som Engqvist säger att det tar för lång tid innan de kommer ner och börjar med det här. Dessutom så är det ju på det sättet att här är en rad omständigheter där polisboret är, ska vi säga, centralt som riktar misstroende mot polisen. Då ska samhället gå in och återupprätta förtroendet för polisen. Och det gör man inte genom att utreda det här spåret om 1,5 år eller någonting sånt där. Utan det gör man genom att hugga direkt, skicka in en man med ett stort förtroendekapital att granska polisspårets alla papper och sedan komma med sin slutsats. En man med sånt förtroende att svenska folket då säger, det, så var det. Och det, då har man återupprättat polisen. Där är just förtroende för polisen så viktigt att detta måste vara en separat och en särskild kommission och utredning. Och eftersom, ett offentliggörande av material. Eftersom det är polisens förtroende som urholkas genom allt det här, så är det ju viktigt att någon annan kommer in för att hjälpa till och återupprätta förtroendet. Gunnar Gummo, du är Polisverkets ordförande. Jag har förstått att ni delar den här uppfattningen om att här måste det komma till klarhet. Ja, jag delar ju inte uppfattningen att man ska offentliggöra utredningsmaterialet. Även att opartisk utredare. Jag delar uppfattningen att man ska låta någon se materialet. Och det gör jag av tre olika skäl. Jag tycker alltså att man borde ha lämnat det till polisstyrelsens presidium i Stockholm. Jag tycker de är behöriga. Den uppfattningen har vi av tre olika skäl. Dels tycker jag att det är så att vi poliser är allmänhetens tjänare och polisstyrelseledamöter är allmänhetens representanter och företrädare för våra uppdragsgivare. De har alltså rätt att granska det de vill inom vår organisation. Sen att de inte har rätt att lägga sig i polisarbete i enskilda ärenden, det är en annan sak. Det här är av principiell betydelse. Det andra är ett rättssäkerhetsskäl kan man säga. Väldigt många människor här i landet har polisen som en del av sin grundläggande trygghet. Det är en förutsättning för att man ska ha en hög livskvalitet. Det är att polisen finns som en trygghet. Har den skadats nu, den här känslan, tror du, med det som har varit? Ja, det är klart att med det massiva ifrågasättande som uppstår på grund av den här konstruktionen som man nu gör, nämligen polisspåret, som jag uppfattar som en konstruktion, så skapas ju ett misstroende. Det tredje, det är arbetsmiljöaspekten på detta, nämligen att som det här programmet visar så talar man ju inte om att enskilda poliser är inblandade här och kan misstänkas och så vidare, utan man talar om poliskåren som kollektiv. Mm. Alltså utpekar våra medlemmar som mördare och det är ju någonting oerhört allvarligt. Det här har fått konsekvenser. Jag vet att ni har, är det några av er som kan berätta konsekvenser? Ja, vi tycker att det tynger oss det här, att poliser är misstänkta. Anklagar allmänheten er på något sätt som du känner, eller känner ni er utpekade? Eller? Ja, vi känner oss utpekade. Du jobbar på normalpolisen just som har särskilt utpekat? Ja, det har vi blivit. Hur går det här till, det här utpekandet, tycker ni? Ja, vi har väl inte märkt något kanske direkt från allmänheten så här ute på stan, utan det är väl mest den närmaste bekantskapskretsen som har ställt sig till frågan och ställer frågor om det här. Och det här känns tungt så att säga för er? Ja, det tycker jag. Det här är inte bara normalpoliser, jag vet att poliser i till och med Göteborg. Ja. Hur reagerar ni när det gäller de här anklagelserna mot polisen? Ja, vi hoppas ju att det ska utredas så att det ska bli klarlagt att poliser inte är inblandade. Men känner ni det också så att polisen i allmänhet så att säga, är anklagad att det inte bara gäller, som Gunnar Gummo säger, några utpekare? Nej, men det framgår ju i det här programmet också. Det har sagt polisen hela tiden. Det är inte poliser som det har talats om, utan det verkar som om det var hela poliskåren i Stockholm som var inblandad. Mm. Vad är reaktionen? Ja, också Göteborgs polis. Ja. Har ni fått reaktioner på
som skulle tyda på att folk har mist förtroende så att säga, för polisen? Nej, det kan inte påstå att jag har haft några sådana reaktioner, men man hör ju av bekanta och sånt där att vad just när det som pågår i Stockholm och sådana där saker. Man får den reaktionen och det känns väldigt olustigt. Thomas Kange? Jag menar att man ska sätta det här misstroendet mot polisen i ett perspektiv. Det är ju inte så att de här spåren som var för sig kan kanske se obetydliga ut eller tunna ut. Det faller ju tillbaka på att polisen har lett utredningen, nu talar jag om spaningsledningen, inte om samtliga poliser i poliskåren, har ju lett utredningen från mördaren istället för till mördaren under Hans Holmérs ledning. Och under det år som Hans Holmér satte som spaningsledare och begick då ett mycket stort antal grova missgrepp mot seriöst polisarbete, det handlar inte om seriöst polisarbete. Så det ledde ju då till att man tappade förtroendet för polisen. Och när de här sakerna då kommer upp så sätts det naturligtvis i förhållande till vad som hänt under det första året. Och det är därför som att misstroendet är så stort idag mot polisen. Roland Falk, eller Gunnar Falk, förlåt. Ja, jag kan säga att jag kort tid efter det att det här vittnet Krantz hade gjort sina iakttagelser, det vill säga morddagen, blev jag själv kontaktad av vittne Krantz som förklaring till att han tog kontakt med mig inte var nöjd med det bemötande han hade fått när han kommit till polisen. Det hade inte visats något större intresse för vad han hade att berätta, och han visste inte vad han skulle vända sig och tog alltså kontakt med mig för att få hjälp med den här saken. Därefter så har vi flera tillfällen människor, vanliga medborgare ute i samhället, tagit kontakt med mig och undrat just vad som händer inom polisen. Kan man vända sig till polisen? Är de intresserade av att utreda den här saken? Utreda de eventuella misstankar som riktas mot de egna inom de egna leden? Menar du med detta att det som nu då händer, att polisen inte vill lämna ut det här till Stockholms polisstyrelse i första hand, och att kravet på en utredning då, det är så viktigt för annars så kommer de här frågorna om nya misstankar? Ja, jag anser att det är viktigt att man en gång för alla gå till botten med det här. Det här är något som jag upplever har jäst under lång tid, och nu måste det upp till ytan. Och jag delar fullständigt exempelvis Lars Engqvists uppfattning här att det här måste ske snabbt. Lars Engqvist, alldeles 5 dagar efter mordet på Olof Palme så fick du ett brev till tidningen Arbetet. Vill du berätta om det? Ja, det är ett brev vi inte har publicerat. Och det kan väl vara ett ganska bra exempel på att det inte är så att alla journalister misstänker alla poliser. Och jag tror inte det är så att svenskar misstänker alla poliser. Svenskar är klokare än så. Det här brevet fick vi alltså ganska snart efter mordet. Det var ett brev med polisen, det var polisens brev. Det var skrivet anonymt av en polisman som sa: det här kommer att bli svårt att reda upp. Det är nämligen poliser inblandade. Vi publicerade inte det brevet. Därför att vi vet också att det kan finnas desinformation. Det kan finnas enskilda poliser som vill förtala sina kollegor och liknande. Vi skickade det till spaningsledningen. Sådana uppgifter har vi alltså avstått ifrån. Men däremot har vi tagit oss friheten att noggrant kontrollera hur polisen själva sköter de uppgifter som rör polisen. Och jag tycker att alla Sveriges poliser får nog räkna med att den 28 februari 1986 ändrade Sverige. Jag hade sedan dess lärt mig att Sverige var inte den idyllen jag trodde det var. I Sverige, precis som i alla andra länder uppenbart, så kan sånt här hända. Och jag har också fått lära mig att alla poliser är inte likadana. Det finns poliser i det här landet som jag inte har förtroende för. Det finns många poliser jag har förtroende för och som jag känner mycket väl. Men vi vet ju om att somliga poliser, just i Stockholm, just i Norrmalm, som är kollegor till några av er, har ägnats åt en verksamhet som i hög grad finns anledning att kritisera. Vi har haft en mycket extrem verksamhet, egendomlig mötesverksamhet. Det var ju på Norrmalmspolisen någon ringde och frågade: är han död nu, den fehunden? Det var ju Norrmalmspolisen som man skålade för Olof Palmes död dagen efter. Man, inte alla, det var ju en som gjorde det. Dagen efter mordet. Och då får man ju säga att jag tror inte att alla poliser, och jag tror definitivt inte att alla poliser i Norrmalm är sådana. Men jag har lärt mig en sak.
Även poliser är människor, och det kommer att finnas också bland polisen människor som jag inte litar på. De får räkna med att journalisterna kontrollerar dem. Det är vår uppgift. Och de får räkna med att allmänheten har insyn. Gunnar Gunnar, vad skulle det innebära om polisen är inblandad på något sätt? Ja, polisen är ju inte inblandad, det vågar jag garantera. Utan är det någon som är inblandad då från polisens sida, så är det en enskild polisman, och det är en väsentlig skillnad. Man kan inte driva rovdrift på hela poliskåren för att det kan vara sådant. Jag är nämligen övertygad om att den här utredningen inte skonar några poliser. Det är istället på det sättet att de poliser som omnämns, där det antyds att de kan tänkas ha någonting att dölja, blir utsatt för en granskning och förhör som inte skulle tillåtas när det gäller någon annan medborgare. Nej. Alltså polisers rättssäkerhet är inte vad andra människors rättssäkerhet är i den här utredningen. Men det finns också, förlåt, ja. I 50 minuter har man pratat mot polisen. Det kan behövas några minuters försvar också. Jag menar som så att man måste ta hänsyn till just vad Lars Engqvist säger. Poliser är människor. Det är en infam bild av en poliskår som målas upp i det här programmet. Att poliser i massor skulle samarbeta för att skjuta landets statsminister. Mm. Fruktansvärt att det får ske. Och det är det starkaste skälet till att utreda detta. Men då måste det också gå till på ett sånt sätt så att man inte bara byter ut polisen mot någon ny gruppering som ska misstänkas. Exempelvis de politiker som tittar på det här. Men om nu bilden har blivit så infam på olika sätt, för det är ju en sammanställning av det som har publicerats på olika håll, då är det väl oerhört viktigt att allting läggs på bordet. Ja, och det är oerhört viktigt också att man inte glömmer den bilden när man ska utvärdera detta. Och det är kanske en uppgift för nämnden för psykologiskt försvar att se just vilken bild man kan få i ett samhälle där man sätter igång att ifrågasätta en samhällsinstitution. Får jag fråga Axel Morath allra sist bara. Finns det någon anledning för dig att tycka att vi borde lämna det här, lämna ut allt materialet och få en särskild utredning? Ja, det har ju nu tillsatts en parlamentarisk kommission som ska titta på det här. Och jag kan säga att den kommissionen med landshövding Edenman då i spetsen, den är redan igång med sitt arbete. Och självfallet, vi tyckte också det var önskvärt att lämna så långtgående uppgifter som möjligt till polisstyrelsen i Stockholm. Vi hade ett sammanträffande med några ledamöter i polisstyrelsen i Stockholm, och vi lämnade uppgifter så långt vi tyckte att vi kunde göra detta. Men det finns ingenting här mot bakgrunden av de sekretessregler som gäller. Men till den parlamentariska kommissionen här kommer vi självfallet att lämna ut allt det material vi har. Forum är slut för ikväll. Vi kommer tillbaka om 14 dagar.